På gång, Delop 8, MM-skydd och profil, V65, 5, V43, V3, 2, struken 7, klart för start. De 11 till antalet, de kommer ur svängen och har nu 100 meter kvar till start. Där släpper bilen i vägfältet, markförlust Gekko Sigill, mellan hästar mot ledning Ruby Ladej. Utifrån kommer också Prominenta, ännu längre ut Kapten As. Vi har där invändigt Ruby Ladej, Prominenta är på utsidan, i rygg på ledaren ser vi Feeling Fat. I tredje spår sänder Kapten As vidare. Vi har där också i ett andra spår med nummer 9 Sundbo Silla. Längre ner finns också nummer 6 Lino Band. Den vi nu kommer upp till 500 meter. Ruby Ladej, Kapten As på utsidan 500 meter, 10,0. Fortsätter framåt, det gör Kapten As, tar över nu med varvet till mål. Då har vi då Kapten As främst, Ruby Ladej. Vi har Prominenta, Sundbo Skillade finns det bakom. Vi har i andra spår också Lino Band i sin rygg, Liberty Boko. Vi tittar på innerspår, Feeling Fat följer som tredje. Där finns också Åkmans Anastasia. Längre ner på innerspår, Empire Brick avslutar, det gör Gekko Sigill. På i tredje spår nu kommer Always Proud, får svar av Liberty Boko, samtidigt som Kapten As dundrar på, kommer upp för varvning på 10,4. Undan går minsann när vi nu har 500 meter till linjen upp som andra Sundbo Silla. Vi har där i spåren också Liberty Boko tillsammans med Always Proud. Vi har nu 400 meter hem, Kapten och Sundbo Silla, Liberty Boko, Always Proud. Prominenta följer där bakom. I tredje spår Always Proud när vi nu har 300 meter hem. Lundholm leder med Kapten As. Sundbo Silla försöker, så även Liberty Boko. Upploppet nalkas. Kapten As har dragit ett jämnt 10 tempo, här kommer Liberty Boko, Kapten As, Liberty Boko, Liberty Boko närmar sig hastigt, Kapten As leder, Liberty Boko försöker komma upp på utsidan, gör också så och går förbi här in mot mål, nummer 11, Liberty Boko före 5 och 9. Ja, lite glädje i vinnarcirkeln här när en gammal klasskamrat till Robert Berg och Camilla spelar lite slätt berusad. Ja, lite överraskande. Ja, hon lurar mig helt. Ja, du höll på att bli lurad kanske av Kapten As och så döndrar på där framme. Ja, fantastiskt bra och det såg ju besvärligt ut. Ja, här är 900 kvar så det krävdes ju en väldigt bra prestation. Han gjorde ju och klev förbi. Ja, det var väldigt bra. Det var otroligt vad den där kunde springa i ledningen. Ja, men din är ju verkligen på gång uppåt. Ja, jag har gjort fantastiskt fina lopp med 4-5 och skönt att kunna kliva förbi också liksom och få vinna lopp igen. Han har ju verkligen varit på turen och startat här så att ja, han står ju kvar nu då så att det finns ju ett V75-lopp, Riksdoterlopp här nästa onsdag vid 86. Det var ju perfekt med poängen också. Du, från sidan sett så tycker jag verkar som hästarna är på väg uppåt. Känns det så? Ja, det känns jättebra en månad. Sen har man suttit fast med halva gänget. Men det får man ju ta av. Man får ju känna att de är på gång och de gör mycket bra lopp. Det är nästan man tycker bara lite surt att vi får lite flyt. Men det förtjänar man. Så att det är bara att jobba vidare så kommer det också. Stort grattis. Tack för det.